Knät rycket. Bra. Ja! Om 3, 2, 1. Kör! Ät under tiden. Över hela landet drar en kollektiv noja. Det pyntas, sjungs och skickas fåniga kort. Åh Jesus, se nu vad du har gjort. För om du inte blivit född, där vi sluppit en högtibet. Tomtar, lutfisk och fall med glögg vid någon risig gran. Och som akkompanjemang får man överdoser utav bjälleklang. Och när de återigen rullar Kalle Anka spratt till mer gråt än skratt, ja då vet man att nu är det jul igen. Att julen den är till för de små. När jag minns när jag var liten, det var en morgon redan då. Vid 5 hade de väckten och vi tolk om hela släkten. Min morfar och min faster och hennes man med andedräkten. De tvingar en till dans och en massa annat trams. Sen grälar om och vikten av att hålla sams. Jag hade önskat mig deg och kanske lite lego. Men trots allt smussel fick jag bara några pussel. Visst är julen hell, men jag står ändå leende och skrattar och bryter och sinnessjukt beteende. För här finns inte plats för någon varje variation. Trots att tomten och en samman borde gå i pension. Alltid samma terror, år efter år. Och ens enda tröst i att ta sig en tår. Som man tar snaps efter snaps så man rumlar hem. När man är packad som mänko den 23 december. Så när man griper om dasset som en chef sin ratt och suckar matt, ja då vet man att nu är det jul igen. Grönen står och ylar som en skålad katt. Något om stilla natt, ja då vet man att nu är det jul igen. Jipp, jipp, jul igen. Nu är det jul igen. Jipp, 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 jul igen. Nu är det jul igen. Jipp, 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 jul igen. Nu är det jul igen. Jipp, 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 jul igen. Nu är jul igen. Bra jobbat! Hur känns det, Rickard? God jul! Bra skit! Rickard! Tackar, tackar! Tackar! Jag är alltså...
sen alltså. Jag tror jag låg lite på 600.